10 är matte 1 B, 12, 13 är matte 1 A röd och 12, 14 är matte 1 A gul. Idealresultat på en golfbana är 72 slag. Resultatet 74 slag anges då som positiv 2. Ange följande resultat på detta sätt. Så har vi A. Henrik 69 slag. Så 69. Så har vi 69. Subtraherar med 72. Så har vi negativ 3. Det är det bättre än 72 då om man säger så. B. Sofis slag är 75. Så har vi 72. Nej, 75. Subtraherar med 72. Subtraherar vi hela tiden med 72. Så har vi positiv 3. Det är inte så bra. C. Anna är 72. 71. Låg. Så 71 subtraherar med 72. Så får vi negativ 1. D. Så har vi Darren är 70 slag. Så har vi 70 subtraherar med 72. Så har vi negativ 2. Så om jag tittar på den här nu, den som har vunnit är det Henrik. Och sen kommer Darren. Och sen kommer Anna, menade jag. Och sen Sofie, sist då.